rasism, det existerar ju. Jag visste inte att det var så utbrett som det tycks vara. Det har jag fått information om nu, och nu vet jag vart jag kan hänvisa människor om de kommer och säger att de är utsatt för rasism. Då kan jag hänvisa dem till er bland annat, och ja, och sen så försöker jag häva sånt genom att säga att jag känner många invandrare som är väldigt trevliga och jobbar och kämpar och inte alls sitter samhället till last och så. Så jag försöker räta upp den rasism som finns så gott jag kan själv. Alla skulle behöva höra det här, både invandrare och vi svenskar. Så det är inte bara en grupp som skulle behöva höra det här om rasism, utan det är samtliga som skulle behöva höra det här. För att få upp ögonen själva och förstå att det finns människor som inte delar deras åsikt eller som faktiskt ser positiva människor runt omkring sig som kämpar och gör allt för att klara av att leva i Sverige, vilket inte kan vara så väldigt lätt i alla sammanhang. Ja, då blir jag ju ledsen över deras negativa attityder om invandrare och flyktingar som kommer hit. Det är väldigt sorgligt alltihopa. Från början till slut. Det finns inga ursäkter. Barnen som frågar mig, då säger jag bara att vi ska behandla varandra med jämlikt, säger jag till barnen om de frågar mig. Vi ska ha respekt för varandra och vi ska behandla varandra jämlikt. Även om man kan diskutera meningsskiljaktigheter, men det är någonting annat. Och det är för att nå konsensus som man pratar om meningsskiljaktigheter, tycker jag, är målet med det då.